Föregångaren till Torekovs nuvarande kyrka upphördes på en plats i centrala Torekov år 1344 och var helgad åt det lokala helgonet Jungfru Tora som var sjömännens men också de havande kvinnornas skyddshelgon. Legenden berättar att Jungfru Tora, som var dansk kungadotter sändes till sjöss med sina två syskon Arild och Gille av en elak styrmoder. Fartyget led skeppsbrott och Tora flöt död i land vid ett stort flyttblock sydväst om den nuvarande hamnen. Den blinde fiskaren Fränne fann henne och lovade att hon skulle begravas i vigd jord. I samma ögonblick han gav detta löfte återfick han sin syn. Fränne och hans vänner begav sig mot närmaste kyrka, bärandes på Tora. Efterhand som de bar blev hon tyngre och tyngre och till slut orkade de inte längre bära henne. Fränne förstod att en väna jungfrun önskade bli begravd i det som senare skulle bli Torukov. Det vände och bar tillbaka henne den väg det kommit. Det fann en vacker plats där de begravde henne och byggde ett kapell till hennes ära, berättar legenden. Här i kyrkan finns en nutida kopia av en skulptur från 1200-talet som man tror föreställer Sankta Tora. Man tror att kapellet Sankta Tora på något sätt hörde ihop med Sankt Peders nunnekloster i Lund för kapellet betalade varje år en summa pengar till klostret i Lund. Under tidig medeltid ersattes kapellet med Sankta Toras kyrka, alltså föregångaren till dagens kyrka. När helgonkulten officiellt avskaffades efter reformationen på 1500-talet döptes kyrkan om till Torekovs kyrka. 1858 brann kyrkan ner tillsammans med 47 hus, men de grundstenar man kan se idag i centrala Torekov hör inte till kyrkan. Dessa ligger på samma plats men under mark. Byggmästare Hallberg från Ängelholm hade fått uppdraget att rita den nya kyrkan men hans ritningar av en treskeppig stor kyrka godkändes inte av Överintendentsämbetet. Istället blev det Stockholmsarkitekten Johan Adolf Haverman som kom att rita kyrkan. Denna såg dock annorlunda ut än den kyrka som står här idag. Kyrkan byggdes i mitten av 1900-talet om efter att ha blivit angripen av husbock. Dessutom medförde fuktskador att man fick stänga den på grund av rasrisk. Kyrkan genomgick därefter en omfattande ombyggnad under ledning av länsarkitekt Manne Karlman och då tillkom bland annat en sakristia i norr och tornet fick en helt annan form. Kyrkan kunde så återinvigas år 1953. Så något om kyrkans inventarier. Den osignerade altartavlan från cirka år 1700 föreställer Nattvarden och är skapad av en okänd konstnär. Ovanför tavlan finns ett snidat ramöverstycke från 1699. Ritningarna till predikstolen gjordes av Johan Adolf Haverman för den gamla kyrkan som brann 1858. En ny predikstol tillverkades för den nya kyrkan 1862 efter samma ritning men byggdes senare om och kompletterades av Manne Karlman 1950. Han ritade då också kyrkans nuvarande bänkinredning efter Havermans äldre förlaga. Dopfunten av sandsten ritade 1913 av domkyrkoarkitekt Theodor Volin. Votivskeppet från 1700-talet skänktes till den gamla kyrkan 1831 och räddades alltså från branden i mitten av 1800-talet. 2012 fick kyrkan en ny orgel tillverkad av A Mårtenssons orgelfabrik i Lund men orgelfasaden kommer från Örja nedlagda kyrka utanför Landskrona och är ritad av August Mankell. Ovanför altaret i sakristian hänger ett kors som tidigare fanns mellan predikstolen och baldakinen. Storklockan är gjuten 1881 av K.G. Bergholts i Stockholm. Lillklockan från 1863 är gjuten av Leopold Brauchwetter i Hörby.